Thank you.
En, två, tre, fyra. Vem var det som var det? Den bästa terapi när allt alltid håller köften och alltid håller med. Jag ser alltid svart och vitt och du ser alltid vitt och vitt. Och jag har hört en fågel svinga så är gryningen av en dag. Inte längre än någon timme. Och de pratar med varandra höga skriv och timmer en som ingen av oss förstår. När kommer du berätta för mig hur du egentligen mår? Vem var det som lärde dig att du ska bli en mörk? Skriver mycket mer än de med pengar, de bestämmer allt. Jag kan se det de vill jag ska se, jag vägrar följa med. Thank you.
kör vi. En, två, tre, fyra. Alltid en lögnare, alltid tjuv som all
alltid kommer undan. Vi ska krossa alla fönster, vi ska bränna alla bilar. Vi ska bryta alla mönster, vi ska döda alla män. Vi är det oss du menar är sjuka i huvudet. Vi är det oss du menar behöver hjälp.